I'm still hot. I'm still weak. Förlåt. Låt mig för fan komma in i någonting innan du bara håller på och avbryter hela tiden. Varför är du så arg? Därför det är jag som ska göra någonting nu. Du har hållit på med det här hur länge som helst och nu ska jag göra det här. Då får du hjälpa mig. Och det känns som du bara attackerar och sitter småfifflar. Du är så jävla opsykologisk ibland och det är så jävla tråkigt bara. Håll bara käften så gör vi det här.